Hejsan hejsan och välkomna till en sminkrelaterad video igen. Fast idag så har jag en liten utmaning för mig själv. Och jag vet inte hur det här ska gå. Det jag ska göra i den här videon är att sminka mig med målarfärg. Japp, it's happening. Men inte nog med att jag bara ska sminka mig med målarfärg, så får jag endast använda penslarna som är i den här förpackningen. Det är 6 stycken penslar som jag ska använda till en hel sminkning. Hur ska det här gå? Alltså, det står ju faktiskt foundation här. Vi kör på det här. Det är akrylborstar och jag vet inte vad det är. Och sen så har jag också det här. Sådana här grejer som man tar med vatten och sådär. Det ska... Ja. Jag har lite olika grejer att jobba med. Och jag ska försöka sminka mig. Och alltså jag har ju gått all in på det här. Jag har ju köpt en sån här också, så att jag kan blanda mina färger och få rätt nyanser och nej, det här ska bli riktigt riktigt kul. Och jag är medveten om att det här kanske inte är det bästa att göra mot sitt ansikte, för det här är ju inte sån här riktig ansiktsfärg, så att det kan vara lite dangerous. Men jag gillar utmaningar. Men jag rekommenderar inte att ni ska göra det hemma. Ska ni sminka er med sånt här, så ta ansiktsfärg. Men det är faktiskt så här att den här videon är i samarbete med AK Spotless, som är en hudvårdsserie som jag genuint älskar. Alltså jag har använt dem sedan år tillbaka. Jag vet inte, sedan den här tiden. Jag har ju fått samarbeta med dem några gånger, och det är jag så himla tacksam för att jag just älskar den här serien. Den passar perfekt till ungdomar som har problem med oren hy, med pormaskar och oljehy, alltså ungdomshud. Och det är ju någonting som jag känner igen med min hud, att jag har oljehy, som jag har pratat om, liksom pormaskar, you know the drill, liksom ungdomshud. Alltså jag vet inte hur många produkter som jag tar slut på från den här serien. Jag går hem på den här serien, för den är så himla bra. Och ni kanske nu undrar, men hur ser produkterna ut? Jo, först har vi deras Daily Face Wash. Vi har deras Daily Purifying Toner. Deras Blemish Treating Moisturizer. Daily Moisturizer. Overnight Spot Treatment. Och deras Treating Cover Stick. Och eftersom att jag är så säker på den här serien och använder den så ofta och älskar den här, så därför är jag inte orolig att nu utmana mig och sminka mig med liksom målarfärg, för att min hud kommer överleva. Hoppas jag. Jag tycker att vi ska nu sminka oss med det här. Borstarna är i alla fall fina. Den penslar är helt hårda. Oj! Nu så ska jag börja kuckelimucka här. Jag ska göra en foundation. Fram med färgerna. Vi har mycket att välja mellan. Okej, det här är ju fett gammal färg också. Det var inte jättebra. Oj, den är helt igentorkad. Jag trodde att jag inte hade någon vit. Jag hittade den i sista sekund. Den har inte mycket att ha, men vi testar. Alltså jag vet ju inte hur man gör en foundationfärg. När ni har förstått grejen, jag ska sminka mig med vattenfärg. Jag vet inte hur det här ska gå. Och förvänta er inte att det ska bli exakt rätt foundationfärg. För att jag vet inte hur man blandar foundationfärger. Nu är det ju då så att bild var inte mitt starkaste ämne i skolan. Jag tror jag har något bra, hörni. Jag tror nu kör vi, okej. Jag ska använda den här borsten. Alltså det här är liksom, känner ni igen det här? 2011 foundationborste. Ni vet vad jag pratar om. Oj, jag tror jag har lite vatten också för att blanda ut med. Luktar inte jättebra. Alltså färgen är ju inte helt fel. Eller vad tycker ni? Har jag hittat min rätta nyans? Alltså det blir typ så här prickigt. Jag vet inte vad som händer. Förväntar inte att det kommer blandas ut strålande nu, för det är inte smink vi har att göra med. Alltså det här är så fult. Alltså det luktar ju väldigt skumt. Jag vet inte om det är typ ett tecken på att jag inte ska göra det här. Men så dum som jag är, så stoppar det inte mig. Nu är det dags för concealer. Och då tänker jag så här, att jag ska ta i lite mer vitt, så att det blir ljusare. Och så tar vi våran concealerborste. Nu lägger vi concealer, okej. Alltså jag vill inte ta det för nära ögonen. Lite klok får man väl vara, kanske. Nej men alltså det här är ju jätteljus. Har jag ingen typ svamp eller någonting? Oj, men nu försvinner ju allt. Alltså har ni sett det här eller? Usch, alltså jag får ju verkligen typ så här thrypophobia vibe. Jag klarar inte av sånt här med massa hål. Täck hålen, snälla. Nej men alltså kolla på det här. Förvänta er inte någon fin utblandning här inte.
Det existerar inte på min kanal längre. Nej. Nej. Alltså jag måste säga att foundationen är inte jättedum nu när den har torkat in. Nu är det dags för contour. Och då har jag den här. Det är sån här, alltså, hårda färger som jag ska ta vatten och liksom blanda, så att jag ska göra en contour så att det blir liksom fint. Kolla, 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 kolla. Okej, okay, okej, okay. It's happening. Det här kommer bli något bra. Kolla på det här. Här också, jag måste ha en skarp, vad heter det, käklinje. Jag kan inte sånt. Alla dessa termer. Jag känner mig faktiskt väldigt självsäker med den här sminkningen. Alltså det här, akta er. Akta er, säger jag bara. Vi ska även göra lite rouge i tanken. Så då tar vi lite av den röda då, helt enkelt. Åh, oh, okej. Okay. Kolla på det här. Mitt ansikte är helt stelt. Just det, jag glömde ju kontora näsan. Ta tillbaka den bruna. Nu ska vi få den bästa kontoren av mitt liv. Givetvis. Kolla på det här. Kolla. Snatched. Nu tar vi en liten paus här. Hur känner jag nu? Jag har gjort lite av basen. Mitt ansikte är så stelt. Och jag är typ livrädd över att mitt ansikte ska bli helt förstört. Men tack och lov så har vi Ako Spotless. Ako Spotless kommer att rädda dagen. Och jäpp, nu blir min näsa helt sned. Nej, nej. Nej, men min näsa. Alltså saken med det här är ju att det torkar så fruktansvärt snabbt. Näsa. On fleek. Oh, jag kan inte röra mitt ansikte typ. Vi ska ögonbryn. Jag tror faktiskt att jag går in igen med de här som är med vatten. Jag gillar dem. Nu, alltså akta er. Mina ögonbryn, de kommer vara powerful. Alltså på min skola jag gick på från 1 till 6 så hade man såna dagar när man hade spökhus. Sen så hade man också ansiktsmålning. Jag får lite det vibet. Jag minns att jag så gärna ville göra ansiktsmålning, men jag vågar inte. Men nu får jag äntligen uppleva hur det känns. Alltså det här blir ju bra typ. Oj, oj, oj. Alltså jag måste rädda mig upp mitt ögonbryn. Vi ska ta lite av våran concealer. Och så ska vi karva ut, heter det inte så? Karva ut ögonbrynet. Så att det är snatched. Alltså kolla! Den här delen är bara så utstickande. Jag vet inte hur jag ska göra min highlight dock. Men jag tänker att jag ska ta lite av den typ vita. Titta. Highlight. Just det, brynbenen. Don't forget. Jag är lite rädd över hur min hud kommer se ut efter det här. Men tack och lov har vi Ako Spotless. Alltså jag kan inte ens röra min panna typ. Den är helt så här crusty. Alltså det är helt sjukt. Jag ska göra någon ögonskugga. Inte jätteavancerat för det pallar jag verkligen inte. Jag vill ha, alltså bara något enkelt. Jag vill ha den här skuggan. Sa jag nyss skugga? Okej, okay, I'm dedicated. Wow. Jag tänker att jag ska ta en sån här krämig, eller vad det heter, för att lägga min eyeliner. Jag tror det kommer bli bäst. Varför har jag en frans som sitter på min hand? Det här blir asbra, hörni. Alltså kolla på det här, alltså det här blir bra. Wow. Nu är det dags för det svåraste, vingen. Nu ni. Alltså det här är guld alltså. Jag gör bättre eyeliner med målarfärg än vad jag gör med en actual eyeliner. Nu är det dags för läppar. Hallå, vänta, är det här farligt att få i munnen? Okej, jag får vara lite försiktig. I'm living on the edge. Så hörni, dagens sminkning är klar. Eyebrow on fleek. Eyeliner on fleek. Alltså jag kan ju inte riktigt röra mitt ansikte för det är väldigt stelt. Det är typ som att man har gjort en facelift eller något, lite botox i hela ansiktet typ. Alltså det var lite svårt att blanda ut. Alltså min näsa är liksom så fruktansvärt skarp. Jag är faktiskt rätt stolt om att man alltså backar långt bak. Vad tycker ni? Yeah, jag är nöjd. Alltså kolla på det här, jag vet inte om ni ser men det faller en massa smulor. Alltså nu börjar det typ klia och det är väl ett gott tecken på att det är dags att ta av det här. Welcome to my bathroom. Det är så torrt och så... Alltså typ när man känner på det, det känns typ som ett rostbröd. Men nu faktiskt till något seriöst. Just det här med hud och oren hy, finnar, ungdomshud. Ni vet grejen, jag ska bara ta bort det här. Min hud är så röd nu. Åh, jag hoppas att jag överlever natten.
Jag ska börja använda deras Daily Face Wash. Detta är då ett tvättgel för fet oren hy, motverkar och förebygger finnar och pormasker. Och just det här med pormasker är någonting som jag är väldigt dedikerad för till om, va? Det är någonting som jag verkligen letar efter i produkter, att de ska ta bort sånt. Den här produkten är den bästa som jag har stött på. Min näsa efter jag använt den här, den är helt ren. Alltså det är som en, alltså len som en babyrumpa. Nu har inte jag känt på en babyrumpa, men jag kan tänka mig att det känns så. Nu återstår det att se. Det var det jag sa. Nu så ska jag även ta deras toner, bara för att rengöra extra mycket. För ni vet, jag har haft konstiga färger på mitt ansikte. Just nu så har jag lite, alltså typ knottrhud, lite så här utslag typ på hakan och så här, även i pannan. Det är för att jag är hormonell. Nu så ska jag ta deras Daily Moisturizer. Den lämnar inte huden kladdig, för det är någonting som jag inte diggar, att huden är alldeles kladdig och fet efteråt. Utan alltså den mjukgör huden efter man har rengjort den med rengöringsprodukterna, men man är inte kladdig. Man är fräsch, mjuk, men inte kladdig. Det gillar jag. Min absoluta favorit i serien är deras rengöring, för att den är så mäktig, alltså det är den verkligen. Men min näst favorit, det är deras Blemish Treating Moisturizer. Den lägger jag efter jag lagt den vanliga moisturizern. Och den här tar jag och lägger på lite, alltså problemområden eller man ska säga. I mitt fall på min haka, på min näsa och på min panna. Ni vet där hur det kan vara lite knottrig och lite finnig. Då lägger jag den här och den är så fruktansvärt bra. Nu har jag använt 4 av produkterna, men jag vill bara prata om de 2 sista. Vi har då deras spot treatment. Den här använder jag när jag har typ rejäla finnar. Då tar jag den här, lägger på liksom finnarna och låter det vara över natten, för att de liksom torkar ut dem, vilket är väldigt nice. Och sen så har vi deras cover stick. Och det är alltså, det är en concealer, men den har 2 stycken arbetsområden, eller vad man ska säga. Dels så concealern, alltså det är en concealer, den täcker, men den torkar även ut finnarna, så att den är lite såhär 2 i 1, vilket är väldigt nice. Det här var faktiskt allt för den här videon. Jag tyckte det var riktigt kul att sminka mig med de här konstiga målarfärgerna och målarverktygen. Det var riktigt kul. Och sen också att jag får samarbeta med Aco Spotless. Jag brukar ju skifta mellan typ 2 stycken hudvårdsserier. Jag tycker det är nice att skifta lite, men den här serien, det är en av dem som jag använder väldigt, väldigt mycket. Men ja, det här var faktiskt allt för den här videon. Ta gärna och gilla den ifall ni tyckte det var roligt att kolla. Glöm inte att prenumerera och klicka i klockan, så att ni får notiser när jag lägger upp någonting nytt på kanalen. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra, så hörs vi. Hejdå!